Ständig inlärning, viktiga ord. Här presenterar jag några viktiga ord och deras betydelser som kan vara relevanta med lektionen om ständig inlärning. Ständig inlärning, detta begrepp hänvisar till en process där en individ kontinuerligt förvärvar ny kunskap och färdigheter över tiden. Det innebär att man inte bara slutar lära sig efter att man har avslutat sin formella utbildning, utan att man aktivt strävar efter att utvecklas och växa genom att lära sig nya saker. Anpassningsförmåga Detta syftar på förmågan att anpassa sig till förändringar och att kunna anpassa sin kunskap och färdigheter för att möta nya utmaningar. En person med god anpassningsförmåga är flexibel och kan snabbt anpassa sig till nya situationer och krav. Livslångt lärande detta begrepp relaterar till idén om att lärande är en livslång process och att det inte bara begränsas till en viss tid i livet. Livslångt lärande innebär att man fortsätter att lära sig och utvecklas under hela livet, oavsett ålder eller utbildningsnivå. Reflektion. Reflektion är en viktig del av ständig inlärning. Det innebär att man aktivt tänker tillbaka på och analyserar sina egna erfarenheter kunskaper och färdigheter för att lära av dem och förbättra sig själv. Genom reflektion kan man identifiera framgångar och misslyckanden och dra lärdomar från dem. Motivation Motivation är den inre drivkraften som får oss att vilja lära oss och utvecklas. Utan motivation är det svårt att upprätthålla ständig inlärning. Motivation kan komma från olika källor som intresse för ämnet, personliga mål eller yttre belöningar. Flexibilitet. Flexibilitet handlar om att vara öppen för förändringar och att kunna anpassa sig till nya situationer och krav. En flexibel person är beredd att lära sig nya saker och att ändra sitt synsätt när det behövs. Detta är viktigt i ständig inlärning eftersom det möjliggör anpassning till nya kunskaper och förändrade omständigheter. Kritiskt tänkande. Kritiskt tänkande handlar om att analysera och utvärdera information och idéer på ett objektivt sätt. Det innebär att man ifrågasätter och granskar olika påståenden och argument för att komma fram till väl grundade slutsatser.